Allsångspubliken tystnar när Helen Sjöholm tar ton. När kören stämmer in är inte ett öga torrt. Helen börjar sjunga på Änglagård med lytt. När kören stämmer in i bakgrunden sprider sig gåshuden över hela kroppen. Under de senaste 8 veckorna har Allsång på Skansen vaggat oss in i sensommaren lika tryggt som vanligt. Men i år var det också många förändringar. Inte minst var Pernilla Wahlgren ny allsångsledare. Till en början var det många som var skeptiska till att hon skulle ta över stafettpinnen. Men redan efter första avsnittet hade många ändrat uppfattning. Hyllningarna till Pernilla Wahlgren. På Nöjeslivets Facebook-sida strömmade hejaropen in till Pernilla Wahlgren. Så fin allsång på Skansen ikväll. Pernilla skötte sitt premiäruppdrag som allsångsledare med bravur. Du var helt suverän, Pernilla. Det var så bra. Pernilla var fantastisk. Man blev så glad. Bra artister och ett härligt tempo med hennes härliga humor, på ett proffsigt sätt. Därför ställer Tommy Körberg in allsång på Skansen. Ja, Pernilla har verkligen gjort succé och årets säsong har varit fullproppad med dans, skratt, tårar och ljuvliga artister. Några som besökt Solidenscenen under sommaren är Mando Diao, Carola, Peter Jöback och Darin, bara för att nämna några. Under gårdagen var det däremot dags för final. Gårdagens final bjöd på flera fantastiska gäster. Bland dem fanns Samir och Viktor, Viktor Lexell, David Richards, norska artisten Dagny och Fredrik Lycke. Under kvällen var det också planerat att Tommy Körberg och Helen Sjöholm skulle bjuda på musik från musikalen Änglagård som har premiär till hösten. Men tidigare under sommaren meddelade Tommy Körberg att han inte kan närvara, detta på grund av ryggbesvär. Inte ett öga torrt när Helen Sjöholm tar ton. Istället hade Helen Sjöholm sångensemblen från musikalen Änglagård med sig. När Helen Sjöholm och sångaren Fredrik Lycke tar ton tystnar hela publiken på Skansen. När hela ensemblen sedan stämmer in vet gåshuden inga gränser. Det här kan vara det mäktigaste allsångsnumret i år.